til direkte av fingeren til den. Da var vi klar. Ja, kommer til mellom der. Det 2 av 7. I med bonusstående ledning. 213, Mattis Ekberg. Så har vi 216, Filip Bens. Och sen har vi 209, Mattias Hansson innan på tidsspåret. 212, Colin Gunnarsson över här in på tidsspåret. Annars 213, Mattis Ekberg, 216, 209, Mattias Hansen. Frågan är om det är någon som ska ropa på Emil denna helgen. Det är starkt ut, 245. Då har vi 213, Mattis Ekberg, full fart innan tidsspåret. Nu ser jag Filip Benz från före, jajamän. Då har vi Mattis på tredje. 209 Mattias Hansson på fjärde. Femte plats har vi 212 Colin Gunnarsson. Så bra ifrån. Andra platsen har vi 216 Filip Benz. 213 Mattias Ekberg. 209 Mattias Hansson. Emil Nyander tidsspåret. Det ska inte vara problem för Emil. Nej. Det är fortsatt ledning, Emil Bonusson. Så har vi Filip Bens, Nell tidsspåret. Så har vi Mats Ekberg på andra plats istället. Ska han komma ut som tredje man, Filip Bens, eller blir det Mattias Hansen? Det blir Filip Bens. Och på fortsatt femteplats så har vi 212, Colin Gunnarsson. Med en blödande XC70. En ytterligare 7 poäng, nummer 207, Emil Bondesson. Efter det här 213, Mattias Ekberg. 206, Filip Bens. Och 209, Stefan Sten.